Vi står här med Sofia Loell som är projektledare här för bröllopsmässan. Vad är det som händer här idag? Massor händer, nästan 60 utställare och vi har modevisning, det är föreläsningar och just nu så springer jag med telefonen i ena handen och ett programblad i andra handen och det här programbladet är till live-vigsel, det här riktiga, riktiga bröllopet som ska gå av stapeln här klockan 16:30. På catwalken som är i hörsalen, där har vi visat modevisningen då som har gått 2 gånger idag och har en sista visning klockan 16:00. Många som blir sugna på att gifta sig här, tror du? Ja, det tror jag. Det tror jag. Vem blir inte det på en bröllopsmässa? Gille Magnusson. Fredrik Mattisson. Vad tyckte ni om visningen? Jag tyckte den var jättebra. Roligt att de hade lite mer så här uppvisning utav det och lite mer skådespeleri. Mm. Är ni gifta eller planerar? Vi planerar att gifta oss nu. Vi har bokat datum, så det är klart. Så det är inspiration nu och lite så som gäller. Då får jag önska lycka till nu med bröllopet och till den lille med. Ja, tack så mycket. Vi står här med Eva Nilsson som är bröllopskoordinator. Vad gör en bröllopskoordinator för någonting? Jag hjälper brudparna att planera sina bröllop. Man antingen så träffas man och bara har ett litet möte där man strukturerar upp bröllopet, vilken stil man ska och så vidare, till att ta hand om hela bröllopet. Det ligger mycket nu att ha annorlunda bröllop. Man ska bräcka varandra. Man ska ha det mer så mycket annorlunda som möjligt ska man ha. Men alla bröllop är ju unika. För det är ju bara det brudpar som gifter sig. Så man ska egentligen gifta sig som man vill göra och inte gå efter trenderna. Helene Eriksson heter jag och driver en affär i Karlskrona som heter Blomsterboden. Och vi visar brudbinderier av alla de slag. Det är ju lite trender i det här även i bröllopsvärlden. Är det någon speciell trend när det gäller brudbuketter? Ja, det är det. Det är ju mycket pastellfärger. Sättet att binda är ju lite annorlunda också nu mot vad det har varit. Det är med långa skaft, lindade med färgade band efter vad man väljer för blommor i buketten. Det är Lars Helgesson, smycka i Karlskrona här. Är det någon speciell trend i år? Ja, det är ju ganska raka modeller och mycket vitgull är det ju nu. Så att det, och trots dessa tider så kostar man ju faktiskt på sig poängarna, så att det är ju bra. Mm. Man kör inte de billiga, släta, vanliga? Nej, det är mycket kraftigt faktiskt fortfarande, så att det är den trenden. Och det håller ju i sig, verkligen så. Jag heter Tamara och jag har Oscar och Emmy som ni ser här. Jag hyr ut bal- och festklänningar. Och jag har ett litet sortiment även för brud och brudgum. Är det vanligt att själva brudparet hyr sina kläder? Jag tror det blir vanligare nu eftersom vi har ju finanskrisen, så alla har ju inte råd att lägga ner så mycket pengar på det och kanske en del vill lägga det på en resa istället. Så att ja, jag ser att det är fler och fler som vill hyra också. Åke Berg heter jag, fotograf på Sydbild. Och vi är ju här för att visa bröllopsfotograferingar. Jag tycker att trenden är att de tar ganska mycket. De tar ganska stora grejer nu för tiden. Typ collage, sådana här man hänger bilder på väggar. Man slår ihop ganska mycket stora bilder. Och det är roligt. Svartvitt är också lite trendigt. Är det annars de traditionella bilderna på väg bort eller är det fortfarande det? Nej, de är ju faktiskt inte på väg bort, för att även om alla vill ha det trendigt så får man inte glömma att ta de här traditionella bilderna. För det är ändå de som hamnar hos mormor på pianot sen efteråt, så de måste finnas med. Jag heter Åsa Dahlström och jag representerar Karma. Jag skulle säga att det kommer jättemycket sådana här tyllkreationer. Det går mycket åt det här prinsessiga igen, lite nästan om man tänker lite sekelskifte med mycket kjolar och många lager. Och mycket till romantiskt. Jag ser, är det många som vågar bryta mot traditionella vita? Jag ser, det finns ju en del svarta klänningar till exempel. Vi hade förra säsongen flera faktiskt som gifte sig i svartvita och i färgade klänningar. Och så det börjar bli vanligare och vanligare. Det är många som känner kanske att dels om man har varit gift en gång innan, om man inte är riktigt den här klänningstjejen annars, så kanske man känner sig lite bättre i en färgad klänning än i en helt vit. Stina, Linnea, Johanna. Hur är det att vara live-modell så här? Det är jätteroligt. Det är jätteroligt att få ta på sig fina kläder och sånt där. Så. Är du sugen på att gifta dig? Ja, jag är lite ung fortfarande tror jag. Måste hitta en kille också.
Den här klänningen du har på dig är ju väldigt vacker. Blir du sugen på att gifta dig en sån? Ja, absolut. Vänta några år till. Ja, Helene Fransson Sturefelt. Jag är präst i Karlskrona stadsförsamling. Och kyrkan har ju en given plats på en bröllopsmässa naturligtvis. För utan prästen eller möjligen kommunalrådet så blir det ju faktiskt ingen vigsel. Vad tror du om blir det ett vackert bröllop här idag? Ja, det blir jättevackert. Och alla de som är mannekänger, några stycken av dem kommer att gå som tärnor. Då önskar jag lycka till nu till bröllopet. Härligt, tack ska ni ha. Var du tycker ni att gifta er här i Galjonshallen? Jo, det var mycket fint var det. Vad kom det sig att ni valde just den här lokalen? Vi såg i tidningen att det skulle bli en bröllopsmässa och vi skulle vilja göra något lite annorlunda bröllop och lite speciellt, lite extra, och det kände vi att det blev det här idag. Vi vill önska er en stort lycka till i framtiden. Tack för det. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Tack.